borde ha Sveriges bästa hejarklack. Vad säger du då, William? Ja, det är en självklarhet. Försöker få hit alla genom att skriva olika grupper till våra lagkamrater och även de som inte spelar handboll, försöka få hit så många som möjligt. Hur märker ni att spelarna uppskattar det här? Alltså det är väldigt mycket snack efteråt. Man går runt och pratar med olika A-lagsspelare och man får rätt mycket positiva vibbar efter matchen. Det är klart man ställer upp för det. Ja, men det är inget dåligt engagemang hos er i alla fall, det kan man ju inte säga. Ja, och varje match som spelas hemma så är ni på plats och det kommer ni vara hela säsongen. Absolut, självklart. Vi hoppas nu inför Europaspelet att få med så många som möjligt och fylla den här läktaren. Så som det var för 2 år sedan nu, 3 kanske blir, i slutspelet. Då var det riktigt bra tryck. Vi är många som tycker att ni gör en jättestor grej och det är himla kul att höra det här. Det uppskattas att man får respons för det man gör och det arbete man lägger ner.